Jag vill ångra köpet. Tack på förhand. Alexander Borehag. Till Alexander Borehag. Köpet går ej att ångra. Souvenirartiklar Stockholm AB. Jag vill inte att mitt enkla försök att rätta till ett litet fel ska användas som debattbränsle åt en grupp med kedjerökande svartklädda typer som tror att de har rätt till konstnärslön. Din advokat hörde av sig idag. Min chef fick nästan en stroke. Och eftersom hon är en hjärtlös, småsint tyrann så sa hon att jag skulle få sparken om det här inte var ur världen inom en vecka. Märker du hur jag försöker skapa dialog här? Ganska smidigt, va? Du måste förstå att det är för att du är så extremt privilegierad som du känner dig död och tom. Din kamp är så nobel och din passion är så äkta. Och jag är medveten om att min inte är det. Tack för att du ger näring åt min själ. Vi är som Hjertén och Grünewald. Om du inte vill ha min kärlek så får du inte behålla min jeep. Min jeep. Min jeep! Jag förstår inte att du har lyckats näsla dig in i mitt liv igen efter 2 år. Men det gjorde jag inte! Du har förändrats. Kanske. Jag tror att jag har förändrats också. Saknar du mig? Inte alls. Okej. Jag antar att det är slut då. Jag saknar dina brev.